Björkarna lövas, höjorna slå mot blommande strand.
kväll. Rik och blommor, öv och jord, som på stjärnor lyfter himlens glänsande eld. Månen leder upp i lunden som trasten gyllande drivas inte ljumma kväll. Rik och blommor, öv och jord, som på stjärnor lyfter himlens glänsande fäll. Vår sol röst och glad sprider till land och stad. Säll heter dina strålas bra, bra, gull. Våren är hoppets bild, kommer så varm och mild. Kallar fram blommor ut ur gravarnas mör. Vår sol röst och glad sprider till land och stad. Säll heter dina strålas bra, bra, gull. Våren är hoppets bild, kommer så varm och mild. Kalla fram blommor ut ur gravarnas mörk. God kväll allesammans. Valborg, hur firar man Valborg? Ja, man gör på olika sätt. Själv har jag de senaste 40 åren firat tillsammans med goda vänner. Vi har under våren hjälpts åt med att släpa ris, grenar och annat brännbart till en brasa. Och känt den förväntan att nu är det snart Valborg och vi ska få lov att elda. Vi vet det där med eld och vatten, det är något särskilt med det. Det är faktiskt så att det är ett helt års trädgårdsavfall som ska eldas upp. Och därmed också hälsa en ny trädgårdsperiod välkommen. För jag tänker att det är någon sorts skön känsla i att upptäcka de där första vårtecknen. Tuss i lagorna, de första fåglarna och inte minst att ljuset återvänder. Det känns för mig i alla fall som om det finns en högre makt. Någonting som är större än vi själva. Eller någonting som vi kanske inte helt kan begripa eller förklara. Och så är inte det så att den mystiken egentligen är djupare än både tekniska underverk och medicinska mirakler. Det är ju faktiskt så att människorna kan flyga till månen och vi kan nästan byta organ med varandra. Men hur går det egentligen till när hela naturen byter skepnad varje år? Och är det någon som överhuvudtaget inte förundras över att det faktiskt blir nya löv på träden varje vår? Att fira Valborg är ju tradition. Och jag tänker att det är viktigt att värna våra traditioner. Samtidigt som vi ska vara rädda om det som ger oss trygghet, så tänker jag också att vi måste röja ut det gamla för att ge plats för det nya. Så sen vet ni också att det här med att tända våreldar, det är en väldigt gammal, någonting man gjorde för väldigt, väldigt länge sedan. Då var det för att skrämma bort de vilda djuren, men också för att samla till gemenskap. Gemenskap runt värmen och ljuset. Så låt oss ta vara på de kommande varmare dagarna. De ljusa kvällarna, fågelkvittret, hjärtarna som slår lite snabbare, kraften och inspirationen som kommer med ljuset och värmen. Så nu tycker jag att vi allesammans hurrar för våren, även om den detta året tycks tveka. Ett fyrfaldigt leve för våren, den leve! Hurra! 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 Hurra!
de gick.